Hej allihopa! Idag tänkte jag visa er hur jag precisionstäcker mina finnar för att ge illusionen av så kallad perfekt hud. Jag börjar alltid med uppsatt hår för att inte håret ska komma i vägen när jag lägger basen. Här blandar jag två av mina färgade dagkrämer och anledningen till det är för att den ena är lite för mörk och den andra är lite för ljus, men tillsammans så blir de en ganska perfekt matchning. Inga av de här produkterna är giftfria. Dessvärre, utan det är två konventionella produkter som jag håller på att försöka ta slut på i dagsläget. Jag applicerar dagkrämen med händerna då jag tycker att det smälter in i huden mycket bättre än om jag skulle använda en pensel. Dessutom går det mycket snabbare och jag slipper så kallade penselränder eller vad man nu ska säga. Och jag tar en sån här precisionspensel och inte en så kallad klassisk concealerpensel som brukar säljas i butikerna, utan detta är faktiskt en hobbypensel från Panduro, en väldigt väldigt tunn pensel, och jag tycker att dessa är bäst helt enkelt för att verkligen punktmarkera finnen. Det är inte så stora områden jag behöver täcka utan bara en liten punkt som ni kan se i klippet. Och så börjar jag helt enkelt leta upp lite områden som jag behöver täcka. Här på kinderna så är det inga finnar egentligen, utan det är gamla ärr som är insjunkna i huden. Så att det är lite mörkare, och ibland så kan jag, om jag känner för det och har tid, så brukar jag dutta lite concealer för att, vad ska man säga, ljusa upp de partierna lite grann. Men oftast är mina problemområden på hakan på grund av hormonell obalans och allt sånt där roligt. Något. Så ja, jag duttar lite försiktigt med penseln och sen så använder jag ringfingret för att sudda ut så att det inte blir några skarpa kanter runt omkring. Så att det ska smälta in i huden, om ni förstår vad jag menar. Och anledningen till att jag använder ringfingret är för att det är det som är, vad ska man säga, det svagaste fingret, vilket är mildast då mot ansiktet. Du vill liksom inte ta i med hårdhandskarna med huden i ansiktet och den är ganska känslig. Så ja, jag duttar, eller jag använder penseln och sen så sudde jag ut kanterna med ringfingret. Och detta kan ju ta sin lilla tid, men jag tycker det är helt klart värt det. Jag vill inte ha en tung foundation över hela ansiktet. Jag hatar när man går runt och känner att man har någonting på ansiktet och så känner jag att det täpper igen och huden får inte andas. Utan det här är ett enkelt knep att täcka ansiktet och få det så kallat flawless utan att faktiskt kaka upp ansiktet. Självklart gör jag inte det här varje morgon, utan om jag ska göra något speciellt. Men ofta så försöker jag täcka på hakan då det är där mitt största problemområde ligger. Ett tips är att använda concealern som ligger nära din hudton. Om du inte vill se ut som en prickig korv. Det är inte så roligt. Så dutta och sudda ut kanterna. Man kan hålla på så här hur länge som helst och allting beror ju på hur mycket du vill täcka eller hur mycket du vill visa upp. Ibland brukar jag låta några finnar lysa igenom för att ge illusionen av att jag inte har smink på mig alls, fast det har jag. Så jag tänker att jag duttar och blandar lite och låter och snabbar upp processen lite så ni ser vad som händer.
tror att jag börjar känna mig nöjd där och ska börja avsluta med puder. Och det är ganska viktigt att du avslutar med puder så att du håller concealern på plats. Om inte kommer concealern att smälta bort under dagen, men detta fixerar då concealern så att den håller sig på plats. Nu när du ändå lagt ner lite arbete på det så vill du inte att det bara försvinner efter några timmar. Och så här blir det då. Jag kände att mina läppar var lite gråa så jag avslutar med min RMS Lip to Cheek Balm för att få lite färg på läpparna. Och that's it. Så här täcker jag alltså mina finnar.